Ja, hej och varmt välkomna till ännu ett Studio Varberg. Jonas, det blev en god seger i lördags mot Dalen borta. Ja, vi var väl kanske lite nervösa inför matchen, men det gick ju bra. Vi fick en tidig ledning och sen var jag förstått på gubbarna som var iväg att disciplinerat spel och en ledning som utökades allt eftersom och de sista tre för sig på slutet i sista perioden. Men 6-0 är ju en seger som känns väldigt, väldigt skönt naturligtvis. Dock var det bara ett mål som var i öppen kasse. När det var tre mål på matchminut 58 så var det ändå två i ordinarie spel. Alltså. Ja, nej, överhuvudtaget att hålla nollan i innebandy är ju väldigt, väldigt svårt. Så att det är disciplinerat försvarsspel och effektivitet framåt är nyckeln. Det här med att Varberg förlorar skottstatistiken ordentligt, det är ju naturligtvis en taktik. Ja, det blir väl så att när vi får vår ledning i början så kan vi spela det spel som vi har tänkt oss. Och då blir det naturligtvis mycket så att Dalen får mycket, mycket boll och kommer på en del avslut också. Då, så det är inte så mycket så om faktiskt tycker jag. Du, vi tog ett litet snack innan med Joakim Andersson som gjorde ett beryktat mål som vi får prata med han om. Ska vi lyssna på han? Det tycker jag. Ja, då stod du Varberg haffat nummer 18. Vindsnabb, kvicke, Joakim Andersson. Seger borta mot Dalen igen med 6-0. Ja, precis. Jag var inte med förra året där uppe, men igen får man säga. Mm. Hur kändes det nu? Vi var ju ändå lite piskade och började ta lite poäng mot samma lag som Dalen. Och så vinner vi med hela 6-0. Ja, vi har ju haft en liten tyngre period egentligen från i somras. Det har varit mycket folk borta och små skavanker och det här. Så absolut, det var ett styrkebesked. Det var att ni följde er en gameplan till 110%, sägs det? Ja, det gör vi faktiskt. Vi sliter för varandra och vi håller dem utanför boxen. De har rätt mycket boll med många lägen. Men de kom aldrig till några riktigt farliga avslut. Och sen hade vi Sjögren som gjorde en ganska bra insats i målet, va? Ja, det som vi släpper igenom, det tar han ju. Du, vad hände sen? Ni vinner med 6-0. Ibland kan det vara skönt att stanna kvar för ni hade inte flygna dagen efter. Ni tog det lite lugnt och det kändes bra, eller? Ja, det gjorde det. Det var faktiskt precis det vi behövde för att ta en lugn kväll tillsammans. Även där det var ryckigt med sjukdomar och när man inte kunnat träffas på samma sätt. Så det var perfekt att få den gemenskapen tillsammans. Och nu blickar vi naturligtvis framåt mot Västkustderbyt mot Pixbo här. Pixbo Wallenstam som ser också ganska heta ut just nu för tillfället. Ja, jag såg lite på matchen i måndags här. Och de är ju farliga när de får fart på sitt anfallsspel. Men jag tror vi har rätt bra koll på dem. Hur känns läget nu då? Västkustderbyt, det är alltid lite kul mot Pixbo. Det beväntas mycket folk till hallen. Ja, det är ju alltid inspirerande. Men framförallt jag har läst och hört att det ska komma mycket folk. Och det känns som att rivaliteten kanske börjar byggas upp lite igen. Det har varit lite dött på det de sista åren här. Och sen fick ni ju en stortorsk mot dem på träningsmatchen här också. Så det är kanske lite laddat med det revanschlösta de här, va? Ja, det har jag glömt av. Du, måndag match mot Pixbo. Ni kommer naturligtvis inte att underskatta dem och ni vill naturligtvis ta 3 poäng, eller hur känns det? Ja, något annat vore dumt att säga. Det känns, ja, vi är på rätt väg och gör vi det vi ska så ska vi ha de här 3 poängen på måndag. Och 2 raka segrar på måndag så är det 3 raka segrar att uppe. Jag kan bara instämma. Blåställen på så kör vi. Det vet du. Tack och lycka till. Tack så mycket. Ja, Joakim var ganska nöjd med segern där uppe med 6-0, Jonas. Ja, alltså det är klart att få sätta försvarsspelet riktigt bra och hålla tätt bakåt. Förra året hade vi släppt in minst mål i serien. Vi har haft rätt mycket mål bakåt i år, så att det är skönt att känna att det börjar sitta i spelet nu. Nu blickar vi framåt. Västkustderby, Varberg, Pixbo, Wallenstam, måndag. Precis. Ja, vi ser affischen här. Affischen bakom oss här. Pixbo kommer på besök och det är ju alltid speciella matcher naturligtvis då. Och Pixbo som dessutom har startat serien på ett alldeles förträffligt sätt och vann ju senast i tv här i måndags också. Så att de ligger på 3:e plats, så att det är en svår nöt att knäppa för oss. Vi åkte ju dessutom på stordänk mot dem på försäsongen också här. Så att, men det kan inte vara någon risk för att inte vilja prestera på hemmaplan nu? Nej, eller? Absolut inte. Jag tror att de är riktigt taggade och stärkta av två segrar i rad här också. Så att de vill nog väldigt gärna visa hemmapubliken att de
kommit igång på riktigt här nu. Och storpublik väntas, Jonas. Det är inte mycket sittplatser kvar. Nej, försäljningen har gått jättebra. Vi har ju dessutom mycket grupper och föreningar och företag som är inbokade. Så att vi har ett par hundra stycken som är förbokade redan bara på de bitarna där. Så att försäljningen ser bra ut. Det finns fortfarande naturligtvis platser kvar, men det kommer bli mycket folk på måndag. Vi uppmanar våra medlemmar att komma, så blir det fullsatt, lapp och luckan. Ja, så är det faktiskt. Det känns som det har börjat lätta lite för herrlaget här på skadefronten och även lite spelmässigt. Vi tar poäng nu, även kanske inte ifall vi är på topp, Jonas. Det går lite trögare för våra damer. Ja, damerna fick ju stryk då seriefinal här för några veckor sedan mot Älvstranden. Och det var ju lite jobbigt bara det, men sen nu senast hemma mot Kalmarsund med fick man stryk igen då. Vilket gör att man halkade ganska långt efter toppen här nu då, så att det är lite tufft här. Och det är viktigt, för det är en serie med poäng som man måste ta hela tiden. Det är inte så man kan förlita sig på herrarna lite, det med slutspel och det kommer ordna sig. Nej, det är ju så att det, vinna en serie är väldigt svårt. Och i damserien har ju varit så i flera år att de här lagen som ligger i topp, de tappar väldigt lite poäng då. Så att, men det är bara att kämpa på och försöka ta sina 10 poängar och hoppas att det räcker helt enkelt. Då. Ett annat damlag då som vi förhoppningsvis får njuta av ett VM-guld här i december. Det är ju det svenska damlandslaget som kommer genrepa här i Varberg nästa vecka, Jonas. De kommer hit på träningsläger och samma upplägg ungefär som herrarna hade förra året. Och även den här gången med damerna så avslutas den på fredag med en landskamp mot Norge den 25 november. Då. Och damlandslaget kommer bo nere på Varbergs kurort Conwell. Och vi kommer vara där, Jonas, och hälsa på dem. Vi kommer hälsa på och titta hur de har det där nere. Och även lite intervjuer här från Sparbanken Mikrocenter där de kommer träna på dagarna. Då. I Studio Sweden blir det då? Det blir Studio Sweden nästa vecka. Jonas, vad har vi mer att säga? Vi håller ju på, ni som kommer upp i hallen kommer se att vi håller på att bygga om lite grann. Vi kommer håller på att bygga ut shoppen lite grann här uppe. Och vi håller ju även på för fullt med det sista och färdigställande på den utvändiga miljön här också då. Man vänjer sig ganska så fort, man har ju knappt som man kommer ihåg hur det såg ut här när innan asfalten kom. Så att belysningen ska upp och det ska göras färdigt helt enkelt här. Och vi jobbar naturligtvis med deadline på damlandskampen, så att kom och titta på damlandskampen och så får vi se hur vackert vi har fått här utanför. Jag har en sak till, Jonas, och det ska vi runda av med. Det är Varbergslotteriet. Så vi släpper i dagarna. Varje lott kommer kosta 250 kronor. Ni kan vinna grymma priser. Första pris bland annat är en BMW. Värd någonstans mellan 250 000. En ny bil, en likadan ny bil kostar 281 000 till exempel. Stor chans att vinna en BMW. Plus att det kan vinna massa fina hyrbilar från Hertz. Så vi har ett samarbete med Lunds bil och Hertz i det här Varbergslotteriet, så att perfekta julklappar till kunder, personal, vänner och alla. Så att 2200 lotter ska säljas här, så vi ber om hjälp utav alla att hjälpa oss, så gör vi en liten nätt slant på det till slut. Ja. Jonas, vi rundar av. Vi kommer med ett nytt Studio Varberg nästa vecka, men vi kommer även köra Studio Sweden. Stämmer. Tack för er uppmärksamhet. Hej.